Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Fortnite. Hörrni, idag. Mellan avsnitten här så fick jag någonting nytt. Jag fick någonting som heter Flexwood och det här ser ju ganska spännande ut. Det är nämligen så att när jag fick Flexwood då fick jag möjligheten att kunna crafta en Night Shield. Jag behöver Flexwood Rod och Cord. Så jag tänker att vi... Hur mycket var det av varje? Det var. Jag ska crafta en sköld. Jag ska ha en Night Shield. För den är uncommon. Den här är bara common. Och jag tänker att den blir jättebra säkert. Och så Recurve Bow. Den är rare i och för sig. Men Drawstring har jag inte. Jag har craftat en sån här. En Health Charm. Så jag har fått mer HP också. Men nu är det den här Night Shield. Jag tror vi tar och fixar en sån. Det är 8 Flexwood Rod och 3 Cord. Nu blir det mörkt här. Så Flexwood Rod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så. Och sen så var det Cord. Jag har fixat en sån här Spinning Wheel också. Cord, det är Vines jag behöver för den. Jag har en massa Vines. Ta så där. Det blir säkert bra. Och 3 va? 1, 2, 3. Aha. Just det, var 5. Så jag ska ha 15 då. Sådär. Det blir säkert jättebra. Så take all you eat all you take. Jag behöver inte ha något mer sånt där. Vi kan lägga tillbaka alla saker. För jag vill inte belasta mitt inventory med för mycket. Granit behöver jag inte ha. Flexwood rods kommer jag behöva använda. Pilar är bra till min crossbow, men den är snart trasig. Den är trasig, den är snart död. Soil, jag har... Varför trycker jag fel knapp för? Ursäkta mig! Jag börjar plantera här i hopp om att mina droids ska ta och... Sluta sova och börja jobba. Sluta sova och börja jobba. Men man får inte allt det som man vill här i världen. Sen måste jag fixa ett djur in hit också. Hur var det jag fixade det? Jag behövde ha någonting att locka dem med. Men det var här va? Jag behövde locka dem med någonting. Jag behövde crafta någonting för att locka dem. Men vad var det? Vad var det? Jag craftade någonting för att locka de rackarna. Men vad var det? Inte någonting här. Det var någonting. Just det. Nu är jag med. Det var så här. Jag måste ha en sån här. En grill. Granit och en torch. Det har jag. Jag kan fixa granit. Jag har knappt byggt någonting. Jag har byggt för lite. Så vi tar och fixar en liten BBQ här. Så. En BBQ. Kan vi inte bara sätta den typ här? Vi sätter den i närheten utav... Kanske den ska vara under tak. Det kanske är liksom en grej. Vill jag ha någonting här inne? Kanske lite sängar. Sätter den där då. Spicy burger! What? Animal treat. Det var vine och corn behöver jag ha. Just det. Grilled meat. Det är plus 8. Jag borde ta och fixa det. Jag har ju massa kött här. Vart hade jag allt kött där? 9 kött. Det är klart vi fixar det. Build meat. Så. 1, 2, 3, 4. Vi kör allihopa. Det blir jättebra. Jättebra du. Så. Den tar vi där. Och sen ska vi gå hit. Tar vi den. Och så tar vi den där. Night shield. Jag vet som inte riktigt vad den här gör. Gör den bara att jag tar mindre. Alltså tar bara mindre skada. Eller. Hur funkar det här? Jag vet faktiskt inte. Den borde jag ha. Där kanske. Nu har jag ett svärd. Och en sköld. Och okej, jag kan använda skölden för att skölda mig. Okej, det är väl ändå bra. Om jag tar de här. Vad händer? Nej, fel knapp där. Alltså jag har ju liksom jättemycket hallon. Behöver vi ha så mycket hallon? Verkligen inte. Men jag tror att de här köttarna, de blir... Det är bra med kött. Det är bra med kött. Vi köttar på. Ja.
Okej, okay. Kanske var lite waste att använda den där, men jag tror att, okej, okay, då gör vi så här. För min hungers skull så käkar vi lite hallon. Hallon går fort att äta. Så, det är bra. Och så har vi hallonen. Hallå med hallon. Vi tar den där. Där hade vi ingenting. Har jag fått något mer kul här? Nej, det hade inte fått fishing rod. Jag ska ju kunna fiska också. Den här, cool headed charm. Här, hearty totem. Brute scale. Jag har bara en. Jag behöver arctic claw, heavy wool thread och malachite slab. Massvis med prittlar som jag inte hörd, va? Så jag tänker att vi ska väl försöka hitta lite grace. Hitta lite grejer. Jag vill nog ha en, tror jag vill ha en torchy. Så, bam. All right, nu är det så här. Nu ska vi ta oss vidare. Jag vet att jag behöver collect marble in the cave using an uncommon pickaxe. Och jag har en uncommon pickaxe där, så det är bra. Jag tror att det är, då kör mappen rakt där ner. Ska det nog finnas en cave. En grotta. Det borde väl vara så, tänker jag. Nähä. Det var ett slöseri. Ett jätteslöseri. Nähä, det är det inte alls det. Det var inte en cave. Alltså den här storbusen, han är fortfarande kvar. Det var han som gav mig de här kaktusarna som... Och det där är ju inte, det är inte en vanlig sån här bjässe. Det där är ju en bjässe. Hur kan han se mig så? Helt sjukt. Åh nej. Whoop! Du är som en skördetröska. Det är ju jättebra för mig. Förutom att han är... Han kanske ser mig på grund av att jag har facklan. Ser han mig på grund av facklan? Det vet jag inte. Oh! Tar han sig upp hit? Han kanske inte ser mig här. Han kanske inte kan se mig. Oh, snap! Ah, det kan jag visst göra. Aj. Åh, herregud. Det där var dumt. Det är skorpioner. Jesus Christ. Oh my god. Aj, karamba. De här skorpionerna, de tålde mycket. Ursäkta mig. Så de sprängs. Det var det fräckaste. Det var jättefräckt. Wow, vilken grej. Okej, okay. Men Mr. Magneto, nu får vi ta och springa och hämta våra prylar. Det där var sjukt, att de skulle sprängas för det viset. Jag behöver hitta en grotta. Alltså jag skulle egentligen kunna ta mig tillbaka till... Jag skulle kunna ta mig tillbaka till där vi startade. Men samtidigt så tycker jag ändå lite coolt det här i... Det är ändå lite coolt. Jag behöver gita på lite stormtroopers. Jag har ju faktiskt ett quest att göra det. Jag har ju ändå ett quest att gita på stormtroopers. Vänta, vad händer? Nej. Någon som har spottat på den där. Du är en tupp. Pet. Jag klappar dig. Få ett ägg. Få alltid ett ägg. Du är så äggad. All right. Tang, alltså jag skulle kunna ta mig tillbaka till det jag började. Bara för att kunna göra lite quest och sånt. Men samtidigt så tänker jag att jag inte gör det. Kan jag bara få ta mina prylar? Så. Aj. Där har vi grisar. Shrines. Jag gömmer mig här. Och så behöver vi göra så. Och så behöver vi göra så. Och så behöver vi göra så. Oh! What? Hade jag ingen liv kvar? Vad är frågan om? Vad är frågan om? Jesus Christ. Nu är jag lite... Jag är lite så där lite stött i kanten på riktigt. Hur mycket skada gjorde han? Okej, jag hade 3 hjärtan. Jag hade för lite hjärtan. Jag borde ha käkat innan. Jag borde inte hoppa. Jag tror att jag är mycket starkare än jag egentligen är. Jag behöver bajs. Ge mig bajs. Du kan ge mig ull och sen kan du ge mig bajs. Jag behöver bajs. Varför gömmer du det där för? Jag vet inte. Orka.
Jag behöver faktiskt bajs. Här, pumpkin. Pumpa. Pumpa power. Fick ett hjärta. Det var inte mycket att höra på. Ja, men inte... What? Oh, du kommer sprängas! Det var cool det där! Aj, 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 aj! Nej, jag tog igen! Det var så drivet. What? Driver du med mig? Alltså, fast den var ändå cool. Bara jag inte... Gud. Bara jag inte tappar mina saker. Kan vi snälla... Kan vi snälla bara få överleva? Hur svårt ska det vara att få överleva? Hur går det här förresten? Jag vet inte. Det är oviktigt. Fullständigt oviktigt. Jag behöver bara få mina prylar. Jag byggde ju en sköld för att det skulle skölda mig. Och byggde en sköld för att det skulle... Nu bajsar du. Nej, det åt. Nej, små spindlar. Alltså inte ens små spindlarna. Men jag släppte någonting. Jag släppte någonting som kan vara kul för mig. Vad har vi här? Nej. Nej, men förbaskat. Vad är det där? Blast core. Oh, Jesus Christ. Att den är så snabb. Hur är det möjligt? Hur är det möjligt? Varför sitter jag fast för? Vänta. Vart där uppe? Jag tänkte, vart är mina grejer? Oh, snap! Snap. Oh, snap. Ajabajajabajajabaj. Oh, här är någonting. You're hot. Tack så mycket. Jesus Christ, kan jag gömma mig här? Kan jag bara få vara här för mig själv en liten stund? Jag kommer dö. Slapberry. Vi tar dricken här. Vi klarar mig. Så, jag klarar mig en stund nu. Jesus Christ. Den ska vara där. Vi ska ha den där. Ska inte ha ägget där. Den ska vi ha där. Maten sätter vi där. Och sen så tar vi... Fast jag behöver inte fackla nu. Herregud. Vart är mitt svärd? Där är svärdet. Svärd. Pickaxe. My god. Okej, det där var oväntat. Jag var inte riktigt med på det där. Det var dumt. Men nu klarar jag mig. Jag klarar mig 9 minuter här i hettan. Det var bra att jag tog den. 9 minuter i hettan. Nu måste jag få döda någonting. Alltså nu. Nu måste jag få... Och så ska vi... Och så vet jag om att... Aj. Nej. Vad säger grisen då? Inte så mycket. Vad får jag om man klappar dig? Slurp mushroom. What? Vad är den? Cooking ingredient. Okej. Okay. Whoops! Ja, oh, nu är den här rackaren. Oh, nej, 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 nej. Oh, let's go. Vad fick vi här? Fick bra grejer. Vi fick bra grejer, tror jag. Jag tror det. Herregud. Du här. Vad hände här? Här är en massa grisar. Här är någon som har stryker med. Är det den här bjässen som har varit här och haft sig? Jag kan få dig att spränga grisarna. Vad käkar du för någonting? Wow. Oops. Okej, du sprängde inte grisarna. Du sprängde dig själv. Men det gör ingenting. Du har någon blast core. Den kommer jag kunna använda till någonting. Vad ska jag ha den till? Vad ska jag ha en blast core till? Vart vill jag? Var någonstans finns det en cave? Jag tänker vi tar så här. Så. Vi åker hitåt. Där har vi ett hus. Där hade vi en vargörsling. Någon OP-varg. Nej. Håll det borta från mig. Vad har vi här? Här har vi grejer.
Jag skulle kunna förstöra det här. Nej. Du är för stor. Du tar inte in. Du är dum. Du är lite dum du. Om jag står här. Jag kan stå här uppe. Här. Du når mig inte. Aha. Sitt. Jag kan sitta här. Ha! Säger du nu då? Inte så mycket tror jag. Hur mycket skada gör jag på en sån här om jag skjuter på den? Men stå still då! Stå still. Okej, okay, jättelite skada. Vänta, open, den kan jag öppna. Nej, det fanns ingenting här. Det var jättelite skada. Jag får ingenting av att hissa sönder de här. Jo, blast oil får jag. Uppenbarligen. Men du tar inte in så jag kan stå här. My god. Oh, snap. Ah, karabba. Wow. De är ju jättemycket. De tål massvis. Kan jag stå här uppe? Jag tror inte du kan attackera mig om jag står här. Det kan du säkert göra. Kan jag bara få gita på den här rackaren? Oh snap. Ajabaja. Åh, jag ångrar allt. Oh! Det gör ju jättemycket skada. Kan jag bara få stå här då? Jag vill veta vad ni släpper för någonting. Släpper. Vet ut. Okej. Det gör alldeles för lite skada. Åh! Oh, nej. Stå här nu med mig. Wap, wap, wap. Wap, wap. Okej. Nu. Alltså, du försöker lura ut mig. Whoops. Åh, jag föll för stycket. Nej. Jesus. Oh! Boom! My god. Vart tog han vägen? Där. Kom hit. Jag ser ju ingenting. Det är orimligt. Det är så orimligt. Jag ville ta den som dig. Det vill jag ta. Åh, snälla, sluta springa ifrån mig. Okej. Okay. Yes. Nere för räkning. Aj, karamba. Okej. Nu har du har hälften av livet kvar. Jag tar till kött. Nej. Jag förstår inte varför jag blir så himla rädd. Ah, det buse. Så, jag har ju sköld. Jag glömde bort här. Jag har ju en sköld faktiskt. Jag är ju jättekorkad. Jag har ju en sköld. Oh, Santa Claus. Jag glömde bort att jag hade en sköld. Det behövde inte vara så himla farligt. Jag glömde bort. Vad gör man med den här? What is this? I don't know. Okej, nu är det lugnt. Ish. Jag får ju ta mig i kragen lite grann. Jag har ju för tusen en sköld. Varför använder jag skölden för? Jag tror att allting är så himla farligt. Det är allt. Här är vi ett hem också. Allting är inte så farligt. Det är en spränggrej. Den struntar vi. Det här ser ganska stort ut. Här kan det finnas någonting att loota. Jag behöver hitta en cave. Åh. Stormtroopers. Nu är jag hemma hos the troopers. Kan det vara någon som är här inne? Vänta, vi måste äta. Så. Jag kan searcha den här. Ah!
snap! Aj, karamba! Nej. Oh, my god. Aj. Jesus Christ. Jag tycker det är kvar. Hej. Jesus, det där var dumt. Jag glömde bort hur ont det gjorde. Wow, vilken... Det där höll på att bli en riktig fadäs. Herregud. Okej, dåligt val. Men samtidigt så ska jag ju... Jag ska ju smiska på såna där. Not today. You are cold. Fryser. Nej, det är han som sprängs. Oh, thank god. Nej. Low energy. Klara mig. Och så har vi de där vargarna. Jesus Christ. Nej. Det går inget bra. Jag måste seriöst ta mig tillbaka hem. Det går inte. Jag måste göra den lätta questen. Tack så mycket. Här är en geyser. Geyser. Spicy pepper. Jag måste kunna laga till någon. Jag har ju inte ens stamina så jag kan glida. Jag måste kunna laga till någonting så att jag faktiskt kan använda de här spicy things. Så att jag kan hålla värmen. För det blir kallt som tusan du. Spring nu. Jag springer mycket långsammare när det är kallt. Jag springer mycket långsammare när det är kallt. Och nu bara vi inte hittar den här bussen. Nej. Nu. Nu springer jag mycket snabbare. Okej, vi tar oss tillbaka och sen så avslutar vi här. Och sen så kommer vi ta och fortsätta nästa del. Jag vet inte det. Jag kanske borde ta och bara satsa på att bygga upp saker. Gear upp. Bli bättre för tusen. Hörde du pattan? Bli bättre. Här står att jag behöver ta... Ja. Jag måste ta massa bucket heads. Ja, hur som helst, vi avslutar här och så fortsätter vi nästa del. Missa inte det. Stort tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp, skriv en kommentar och se till så att du prenumererar på kanalen om du redan gör det givetvis. Så ses vi helt med video. Till nästa gång. Jag som pappa.